Tre nya myndigheter kommer att lokaliseras utanför Stockholmsregionen och de stora myndigheterna jobbar med att förstärka närvaron i städerna utanför Stockholmsområdet. På torsdagens regeringssammanträde kommer vi fatta följande beslut. Tullverket ska lokalisera minst 30 jobb, årsarbetskrafter från Stockholm till Malmö senast den 31 januari 2019. Detta är utöver den satsning som redan är beslutad som innebär 59 tjänster i Malmö. Så det blir sammanlagt 80 nya tjänster i Malmö på Tullverket. Myndigheten för tillgängliga medier ska lokalisera hela sin verksamhet från Stockholm till Malmö senast den 31 december 2019. Det innebär 100 års arbetskrafter. Och det är inklusive myndighetssätet och myndighetschefen. En mindre omlokalisering är att Tillväxtverket ska lokalisera ytterligare verksamhet. Minst 10 årsarbetskrafter från Stockholm till Malmö. Senast den 1 mars 2019. Vi kommer vidare fatta följande beslut. Trafikverket ska utöka verksamheten på regionkontoret i Kristianstad. Med 80-100 årsarbetskrafter senast den 31 december 2019. Vidare ska Kronofogdemyndigheten lokalisera delar av sin verksamhet från Stockholm till Kristianstad. Och det rör sig om cirka 15 årsarbetskrafter. Inspektionen för socialförsäkringen ska lokalisera hela sin verksamhet från Stockholm till Göteborg senast den 1 augusti 2019. Det gäller 50-60 års arbetskrafter. Arbetsmiljöverket ska lokalisera ytterligare en del av sin verksamhet till Mölndal, där regionkontor redan finns, senast den 31 maj 2019. Beslutet avser myndighetens arbete mot osund konkurrens och det gäller cirka 25 års arbetskrafter. Svedak ska lokalisera hela sin verksamhet som idag bedrivs i Stockholm till Borås, där myndigheten redan bedriver verksamhet. Senast den 30 april 2020. Detta gäller cirka 40 års arbetskrafter. Sida ska lokalisera den verksamhet som idag finns i Stockholms innerstad till Botkyrka kommun. Det gäller 500 års arbetskrafter. Det här är viktiga beslut för att fortsätta att förstärka den statliga närvaron i landet och förbättra också spridningen av de statliga jobben både mellan olika regioner men också inom olika regioner.